Hej och välkomna till Växjö GP. Det är lördagen efter förmiddagsronden. Och normalt sett är det mycket fokus på elitspelarna i de här turneringarna. Intressant är att höra hur vanliga klubbspelare upplever en sån här turnering. Och vi har träffat två. Vill ni berätta vilka ni är? Ska jag börja? Ja. Ja, Max Nimander heter jag och spelar för Limhamns schackklubb. Runt 1800 i rating. Lars Persson, Skrombaja, ASS. 15-25 på väg uppåt. Hörni grabbar, hur tänker ni när ni åker till den här turneringen? Vi kan ta det i tur och ordning. För min egen del så tänker jag det ett lite avbryck från vanliga klubblunken eller vad man ska säga, med lagmatcher. Kunna liksom faktiskt bara fokusera på sig själv. Ja, jag tycker samma och jag tycker att alltså det är ett skönt avbräck och det är en stor intresse så det är ju skitkul att vara med på de här turneringarna. Vad har man som klubbspelare för förhoppningar när man kommer till en stor GP-turnering? Tänker man väl, någonstans så tänker man väl att man vill skrälla. Vi möter ju oftast högre rankade spelare så att man tänker väl att man vill hugga en remé eller en vinst någonstans mot en högre rankad spelare, såklart. Absolut, håller med där och sen är det någon sån optimistisk inställning från början att 50% är liksom det man går efter och det är sällan man når upp till det, men man ligger där ungefär i alla fall. Utifrån detta Max, din bästa spel? Spelar remé i första ronden mot Ludvig Karlsson, så att det får man väl vara hyfsat nöjd med, tänker jag. Jag vann i förmiddags mot Jakob Jönsson från Sandlöparen, en 1900-spelare. Det är min närmaste skäl här alltså. Förberedningen, så har du det på särskilt sätt? Ja, men lite grann. Man, för min egen del så kikar jag lite på öppningar och försöker liksom i alla fall repetera lite. Ja. Inte jättemycket, men något. Det gör jag också. Alltså man spelar i stort sett samma, men man får ha lite så förberedelse. Man vet ju inte hur de andra spelar riktigt alltid, så lite sådär. När ni sitter på tåget hem, hur ska det ha gått då för att ni ska vara nöjda? Jag är nöjd om jag tar 50%. Ja, det är jag också. Men just denna turneringen så är jag, har det gått så bra hittills, så för lite mer än 50. Om ni ska rekommendera kollegor, andra klubbspelare, schack och ryggrad i Sverige att spela en sån här turnering, hur ska ni, vill ni marknadsföra den? Jag tänker specifikt just på Växjö. Ja, GP och en stor turnering. Personligen tycker jag de är väldigt trevliga, de jag har spelat. Det brukar oftast vara väldigt väl arrangerat. Jag tycker det flyter väldigt bra. Ja, absolut. Så att, jag menar, har man inte gjort innan så tycker jag absolut att man ska testa. Ja, det tycker jag också. Jag har spelat många av dem nu i några år här. Och, jag tycker det är precis som du. Att, det är mycket trevligt alltså. Man träffar man en massa folk och så kommer man tillbaka och så känner man igen och så snackar man lite, där, lite här och lite där. Alltså. Vi pratade ju faktiskt om innan just det här med gemenskapen och gemenskapen just över åldrar och klubbtillhörighet och så, som är väldigt trevligt. Mm. Det sociala är en bra bit. Ja. Då har vi lördag eftermiddag i Växjö. Tre runder kvar, en i kväll, två i morgon. Hur vill ni avsluta detta? Ja, det är 3-1 då. 3-1 ja. Jag tyckte precis samma. Såklart, får man drömma lite så tre vinster. Men det blir svårt. Men, Ska vi lycka till med det, grabbar. Tack. Tack så mycket, Anders.